Ja, sitter här då i en videolog. Ja. 25 december klockan 13. Det fanns 25 december. Jo, klockan är 13:38. Vi missade 13:37. Kolla om klockan 13:37. 13:36. Kolla vad snygg. Vad? Telefon. Jag måste filma 13:37. Filma här när jag slår ihjäl honom. Ja, du tror du går va? Ah! Fyra pengar. 13:36. Fan vad dåligt. Varför snor du min iPod? Kom igen. Kom igen nu. Kom igen nu. Kom igen. 13:37. Elit. Nej, inte elit. Elit. Videolag får du inte. Jag är blå, jag är da. Alltså kolla hur länge sedan det där var. Ja. Länge sedan det var alldeles.